Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Donkey Kong Country. I förra avsnittet så blev vi klara med värld 3, Wine Valley, och så vi kom in i Gorilla Glacier, vilket jag tycker är den svåraste världen i spelet. Eller ja, sista världen, Shim Caverns, tycker jag också är jävligt jobbig. Vissa banor där är fucking jobbiga som fan, men alltså det var den här världen som jag fastnade på i evigheter. Alltså det var den här världen som stoppade mig från att klara spelet helt enkelt. För jag började spela detta sp jag spelade för spelet för 2013 första gången. Och sen då kom jag till denna världen och där kunde jag inte klara. Så då sorterade jag om och nästa gång jag startade spelade så då lyckas jag inte heller, och sen så gjorde jag det typ två gånger till och då jag hade inte lyckats en annan gång. Så den här världen är fucking asjobbig. Det är bara på grund av att de fyra första banorna. Innan det kommer till savepointen förresten. Sen har du bara en bana plus bossen kvar. Och de fyra första banorna är de jobbigaste banorna också. Så speciellt den här. Den här är en bland de svåraste banorna i spelet. Ni kommer få se sen. Jag kommer dock göra en skip. Som skippar den svåraste delen på banan. Det är helt sjukt egentligen. För den här banan är också en bland de svåraste banorna i Donkey Kong-serien. Så det säger hur svår den här banan faktiskt är. Nu är vi Diddy dock, så nu borde det gå lite lättare eftersom Diddy är en bättre karaktär. Boom. Jag dock gillar inte de här barrelserna. För jag typ alltid brukar skjuta fel. Okej. Så. Tar vi det lugnt här. Jaha, fail. Så jag försöker ta det bara lite lugnt. Akta dig för den. Boom. Boom. Oh. Jag vill verkligen inte. Jag tror jag kommer till checkpointen. Yes, det är checkpointen. Oh my god, tack och lov. Alltså, nu så kommer vi snart till skippen. Så. Det är inte här. Det är nästa sån här. För det, här har vi förresten de här snurrande barrelserna som jag pratade om. Och så jävla jobbiga. Och här är förresten skippen. Rakt ner här. Så är skippen. Och nu skippar vi den svåraste delen på hela banan. Det är jättemycket, man ska bara skjuta sig på massa barrels. Och det finns en barrel speciellt som är typ jättesvår att komma ur utan att skada. Men det klarar vi den. Jag dog typ en gång bara, vilket är bra. För den banan brukar jag ha problem med. Slipside ride nästa. Här banan hade jag också jävligt mycket problem med. Fast den är inte så, jag tycker den är lättare än förra. Så nu när jag spelar ju mycket bättre rock än vad jag gjorde första gången. För då liksom, då hade jag redan förlorat typ 20 li extra liv. Nu har jag förlorat typ 10 bara. Nej, inte 20, mer. Typ, jag vet inte hur många extra liv. Jävligt många i alla fall. Jag skulle nog tippa på typ, jag vet inte. 30 kanske, hade jag säkert förlorat. Och nu har jag förlorat typ 10 extra liv bara. Jag är lite bättre på Donkey Kong nu än vad jag var första gången, men. Ja. Alltså jag har faktiskt inte så mycket problem med Tropical Freeze. Men jag 100% är det. Det var inte någon bana så här direkt jag hade jättemycket problem med. Men det är för att ja, jag blir bättre med Donkey Kong-spelen. För det är egentligen, de nyare Donkey Kong-spelen är också lika svåra som de på SNES. Så. Ja, bara så ni vet det, ifall ni vill ha några fantastiska spel, men också som är lite svåra. Fast det som är bra med den här spelen är att det är väldigt lätt att få mycket extra liv. Så. Speciellt i de nyare. Du kan köpa. Bara du har massa banana coins så är det jättelätt. Varför får jag jävligt mycket banana coins i de nyare spelen också? Det var inte meningen att ta tag i den där, bara så ni vet. Det var meningen att jag skulle göra någonting annat. Fast vi har fått checkpointer så jag kör på. Ja, den här banan är jobbig. Fast jag har bara dött en gång hittills. Oh, men vad fan, jag tappar Kong igen på samma ställe typ. Ja, nu är vi Diddy också, det kommer gå lite bättre. Jag tror vi ska hoppa hit.
Och nu ska vi se så vi inte hoppar på den här. Så ja. Det där är inte så svårt heller. Okej. Okay. Det här är dock svårt. Oh, jag klarar det. Jag fokuserar nu. Och nu är vi mål. Vi är så nära mål nu. Jag är faktiskt i mål. Det är så fing. Ja, här är mål. Man kan ta den om man vill. Ja, man kan göra sådär. Ja. Jag klarar det. Jag klarar banan på andra försöket. Jag tycker det är bra där också. Jag gjorde det på samma sak på första. Nu är det Ice Age Wally. Så det här är Ice Age-filmerna. Eftersom de... Den nya Ice Age-filmen kommer ju i slutet av denna månaden. Så passar väl det bra. Jag gillar Ice Age-filmerna. De är roliga. Speciellt... Den tredje filmen. Vad i helvete? det gick inte så jävla bra. Ah, ja, hoppa upp. Så helt enkelt, det du kan göra här är att du kan gå bakom här. Man kan faktiskt inte tro att det finns någonting bakom, men det gör det. Och ja, här gjorde exakt samma misstag igen! Det som är bra att göra det där, det är att du kan skippa jävligt mycket banor. Men just nu dör jag på väldigt stupid sätt, så jag måste ta det lite mer försiktigt kanske. Vad i helvete? Nu tar vi det lugnt här. Oh my god, espresso! Fuck! Ja, jag hade inte espresso speciellt länge. Jag brukar ha espresso längre på denna banan, men ja. Whatever. Ice Age känner inte för att jag ska vara bra. Ska det vara första banan jag har jättemycket problem med? Nej! Det var checkpointen! Nej! Jag kommer snart tillbaka. Där! Okej, nu har jag espresso med mig hit. Det gick lite bättre nu. Än vad du gjorde förra gången. Espresso är lite OP kan man ta och säga. Så ja, här kan man få sån här blåa ballonger kan få här. Fuck! Jag behövde in till och jag har fått en blå ballong! Nu blir det arg. Det blir jag också. Jag har espresso fortfarande. Den där delen, den känns omöjlig! Utan att skada! gud. Du skojar. Jag vet inte hur långt jag ens kom. Jag bara... Seriöst! Vad i helvete! Nu börjar jag slarva. Det här är den första banan jag har problem med. Ja. Men alltså, det är bara för att jag slarvar så mycket som jag gör. Nu kan jag inte få espresso heller, så... That's not fun. Oh my god. Seriöst! Jag tror jag dör typ 5 gånger på denna bana nu. This is not good. Jag spelar dåligt. Det blir inte bra att spela dåligt alltså. Nu ska jag börja fucka. Jag hatar med fiender så är det backar! Alltså, det är det mest irriterande någonsin. Oh my god. Jag missade fienden och så dog jag. Jag undrar det. Jag fick komma tillbaka. Nu kommer den jävla bullshit som att man ska hoppa i en backe för att undvika hans barrels. Det finns, jag var så jävla nära mål. Den där är omöjlig. Jag ska klara det. Jag förlorade en del liv, men jag klarar den banan i alla fall, vilket är det viktigaste. Så nu har vi Croctopus Chase. Det här är näst sista. Det är 5 banor och sen får du savepunkten. För att det är så. Eller kanske 6 banor i den savepunkten. Det kan nog kanske vara det. Alltså, den här banan är jävligt jobbig. Det här är svåraste vattenbanan i spelet. Så bara jag klarar denna så har jag klarat den svåraste vattenbanan.
Nej, det är det nog inte förresten. Jag kom på en till vattenbana i... Fuck off! I Chim Cavern som är jävligt jobbig. Vilket är det sista världen. Så ja, helt enkelt denna banan går ut på att det kommer Croctopuses och följer dig. Plus att det kommer Squidge. Fienderna, de heter Squidge. Som försöker göra ditt liv ännu sämre genom att försöka åka in i dig. Okej, så nu får vi checkpointen. Jag får mig inte checkpointen här. Nej, det är det inte. Checkpointen är väldigt långt in i den banan, så... Bara så ni vet. Så fort vi kommer till checkpointen så börjar vi närma oss mål. Typ. Dock blir det svårare efter checkpointen. Okej, nu är vi checkpointen. Nu ser ni redan pilen. Vilket inte riktigt stämmer, för det är ganska långt kvar. Eller inte allt. Det är inte allt för långt kvar egentligen. Det är rätt nära. Det var sista dikebären, tror jag, hela banan. Så om vi skulle nu tappa någon kong så hade det varit ledsamt. För jag försöker typ komma på någonting att säga nu utan att jag är så jävla stressad. Upp. Kom igen. Jag är ganska nära mål nu så. Octopus, don't fuck with my life. Det här irriterar mig och sen går neråt. Nej! Jag har faktiskt... Efter den här ska jag nog faktiskt kolla på EM. För det är en EM-match som typ startar nu. Och så har jag läst typ med videos liksom. Klockan 6 brukar jag typ på många videos sen så... Ja, jag har klockan 6 för mig, nu vet ni det. Gud. Förresten, det är faktiskt ganska långt efter checkpoint du kommer på nu. Det är bara att piren typ är jättefel. Där, om man går in där till... vänster tror jag så kan man få en guard, men det är jag inte helt säker på. Det kanske bara är en sån här bonus. Åh gud, seriöst. Jag kommer förlora en kong här. Shit, ja. Nu hamnar jag bakom den, så det är bra. Nu har vi en till pil. Okej, så det är väldigt logiskt. Åh gud, nu kommer massa squidge. Vi tar det här lugnt. Yes! Åh! Första försöket! Fan vad nice! Jag vet inte, ska vi... Jag klarar varenda bana med Diddy. Okej, vi har en bana till. Torchlight Trouble, jag kör den också. Nej, det är Squawks. Så helt enkelt, Squawks ska... Det här är enda bana med Squawks. Squawks är den här gröna fågeln. Och det är enda hans syfte i detta spelet. Jävlar vad det laggade där. Det gör det fortfarande. What? Ja. Det här är enda banan han har i spelet. Och hans syfte är att tända ljus. Men om du vänder dig så här, då får du värsta epilepsi-sak. Epilepsi-förkallande sak. Så don't do that. Det ser väldigt... Jag fattar inte varför de gjorde det så blinkte så. Det är bara irriterande. Det är bara den banan mer irriterande. Dock inte den banan överdrivet svår. Tycker jag inte, men... Ändå, jag får ändå panik, för den här banan kan vara bitchig. Fast jag klarar den. Squawks som är syfte i de andra spelen. För då kan vi faktiskt styra honom, men lite mer. Men nu får vi Candy Save Point äntligen, typ i slutet av världen. Vi har bara en bana plus bossen kvar nu. Så vi sparar. Så tack så mycket för att vi kollar på den här delen i nästa avsnitt. Då ska vi göra Rope Bridge Rumble. Förresten, jag klarar varenda bana. Med Diddy, det är viktigt roligt. Men ja, tack för att ni kollade. Hej då. Och ta det chill.